Ja. Okej, nu ska jag lägga ett intro här då. Det är Göteborg 2008. Det är blå regering. Smutsspridande motorvägar. Kickers och wiggers och hipsters och självhatande rappartister. Det är 7 år sedan de körde planen in i tornen. Och det är också 7 år sedan man hörde mig första gången på en låt. Och hälften av dem som var med på den låten, de slog igenom och blev jättestora. Och de andra, de fortsatte, sen slutade de. Jag är lite av ett mellanting där, för jag typ fortsatte, sen slutade jag, sen började jag om, sen slutade jag. Sen gick jag med i grupper och de splittrades. Och det kom lite MP3er och lite sådana här mixtape-låtar och så. Men det kom inget riktigt släpp. Jag släppte några sådana här brännskivor som kanske max 100 per kört. Så det här är lite som första släpp. Det här är en samling av låtar från typ 2006 till 2008. Ni kan ha hört några låtar på mixtapes. Vissa är typ osläppta. Några kan ha hört på min MySpace. www.myspace.com/agrokultur. Och jag vill passa på att tillägna det här mixtapet till Hiphop 018, Våning 2, De misstänkta, Mug, Living Large, Party Crashes, Drunken All Stars. Jag vill tacka dem för att de tagit mig hit liksom. För att de färdas med mig på den här kantiga, jobbiga, jordiga, fruktlösa marken som jag har gått på hela vägen. Så vill jag salutera herrefolket. Herrefolket ligger bakom! Om det var någon som sa. Ja, i alla fall. Agro Hannes Hopp, det här är mitt outro. Och... så att jag har fel i slutet också.